Börssurr, avsnitt 69. 69? Ja. Helt otroligt. Helt otroligt. Över ett år. Jag var på fest igår. Berätta. Ja, men folk kommer fram och gillar podden. Ja, vad kul, det märker jag också. Ja. Jag var i Malmö igår på ett event med Skånska styrelseakademin. Märkte samma sak där. Folk gillar Börssurr. Hampus Engelöf var med i Börslunch, jag ska prata om det sen. Han pratade också på ett event på kvällen där jag noterade att folk verkar älska bilar. Jag tror folk älskar sport och bilar och det är ett styrketecken för oss, för vi kan inget om ändra och folk lyssnar ändå. Vi är helt ointresserade av både bilar och delar av sporten i alla fall. Henrik Mitterman, vilken sport är du intresserad av? Tennis. Just det. Ja, och du då? Jag brukar säga bandy för att det ska knyta an till mitt ursprung från Falun, men det är inte riktigt sant. Ishockey kan jag gå på en gång om året. Stämmer det att man har en sån där bandyportfölj? Ja, det stämmer. Man har en plunta och kanske en termos med varm choklad och så kombinerar man dem. De bandyklubbar som är bra har ju dock byggt inomhusarenor. Men de med dålig ekonomi fortsätter spela utomhus. Och då är det kallt, vill man ha en plunta. Absolut. Då måste man ha en sån här bandyportfölj. Märklig börshöst. Alla säger att marknaden är dyr, men ingen vågar stå utanför. Så det har vi väl sagt varje podd sedan vi började. I 69 avsnitt. Har du 3 rubrikord? Nej, jag säger det. Märklig börs. Märklig börs. Det är 2 ord. Men optimismen ökar på bostadsmarknaden. Ja. Vill jag prata lite om. Ja. Optionsmarknaden som antyder att allting är frid och fröjd. Vill jag också prata lite om. Ja, det är 2. Ja. Bra. Nej, 3 var det väl? Ja, okej. Matolja, Irving Fisher och Bort allt vad oro gör vill jag prata om. Det är mina 3 rubriker. Du heter Henrik Mitterman. Så är det, och du heter Gabriel Mellqvist. Och du är en av Sveriges mest hyllade och prisade ekonomijournalister. Jag är inte journalist. Det är du som är den hyllade och prisade ekonomijournalisten. Du har till och med fått en klocka som bevis på det. Ja, det har jag faktiskt. Ja, det har du. Och den hade jag stor användning av. Det har jag ofta stor användning av faktiskt. Okay. Jag brukar titta vad klockan är när jag leder program och sånt. Rapportfloden är över oss apropå kronologi, och när den här podden kommer ut på fredag morgon då har också Volvo kommit med rapport. Vi är upphetsade på EFN. Vår nya chef Anders Hägerstrand älskar Volvo mer än allt annat. Om Volvo var en idrott så vore han en toppatlet. Toppsändning också på efn.se förstås fredag morgon. Vi vet inte hur den är när vi spelar in det här, men Nordea, ABB, många andra har kommit. Kinnevik. Det verkar ganska bra skulle jag säga. So far so good. Martin Blomgren, vår favorit, har sagt några kloka ord om ABB-rapporten apropå segment som går bra respektive dåligt. Det låter så här. Ja, datacenter starkt. Jag tycker det är intressant generellt att deras efterföljarbild speglar väl egentligen hur man kan säga att världen ligger idag. Datacenter starkt, medan då de nämner skogen och bilar till exempel, eller fordon då som lite svagare områden. Så att det är en ganska tydlig, det skuggar ju hur världen ser ut, vad man hade kunnat vänta sig. Och det kanske, om man blickar framåt på andra rapporter, så kanske man kommer få se samma mönster i flera bolag. AI är hett, det visste vi om kanske. Jag tänkte jag ska säga något om Ericsson också. Bra att bolaget växer utanför USA. I Europa, USA har varit tillväxtmotor, nu har det skett ett skifte. Bra att sparpaketet börjar ge effekter, och bra det här med återköp, att man ska sluta köpa dyra grejer som bränner stålar och då tänker du pengar. Uppköp av nya företag utan att man istället kanske delar ut dem eller köper tillbaka aktier. Ja. Säkert i Christer Gardells anda. Garanterat så. Men du, Martin Blomgren, vår favorit, han skrev ju också i veckan om Bank of Americas fondförvaltarenkät som visar ju att kassaandelen har rasat till 3,8%, lägsta nivån i år. Samtidigt, allt vad oro gör. Ja, men nej, både ja och nej. Det som gör det här så komplicerat. Samtidigt så skriver han att 60% av investerarna anser att aktierna är övervärderade. Ja. Så vi ser bubblan, vi springer mot den. 2 intryck idag. Kreditmarknaden har vi pratat med flera gånger i Börslunch senaste veckorna. Alla säger samma sak. Det flödar in pengar på krediter. Prissättningen är helt uppåt väggarna. Folk sitter på konferenser och ojar sig och sen går de till jobbet och köper. Ja. Exakt. Och amerikanska bankrapporter kommer in urstarkt. Amerikanska banker tjänar hur mycket pengar som helst. Jamie Dimon är jätteoroad. Som alltid, apropå favorit i repris. Men det är intressant det där med kreditmarknaden. Jag var precis nu på morgonen på ett seminarium med massor med människor i den stockholmska kreditbranschen. Både private equity-människor och de som lånar ut och hitan ditan. Det är happy days. Och private credit, boom. Välsignelsen, private credit. Och lite lustigt är det ju att det finns så mycket pengar och de ska finansiera de här bolagen, ofta lite mindre bolag.
Samtidigt vet vi att de bolagen inte mår toppen. Nej. Jag menar, även liksom en optimist måste ju inse att det är inte frid och fred. Vi har haft det fanns ju något som heter Kreditfonden i Sverige som var ett private credit-liknande upplägg med direkt utlåning till företag. Man får skilja från krediter och företagsobligationer som ju ändå är marknadsnoterade, lite uppstyrda. Private credit är direkt utlåning till företag. Ja. Istället för banker då, så tar man lån på det här sättet. Det har vuxit enormt och är hett i USA. Och börjar bli hett här. Och ett exempel är ju det här First Brand som jag tror jag pratade om förra gången som en potentiell Bear Stearns smällkaramell. Det fortsätter liksom poppa upp nyheter om hur man har använt samma tillgångar som säkerhet för olika lån. Tricolor är liknande bilhandlare som har använt samma bilar som säkerhet för finansiering från olika håll. Och man vet ju så lite om bolagen som har tagit lånen som du säger. Så man undrar om det är 2 bolag som har fuskat och tagit in finansiering från flera håll eller om det finns många. Intressant. Och hur det här har packats om och sålts vidare i obligationsportföljer och olika upplägg. Det här ska vi hålla ögonen på. Jag kommer så väl ihåg 2007-2008, precis före Lehman-kraschen. Då jobbade jag på banken SEB. Och SEBs dåvarande chef i USA berättade för mig att han hade noterat att det var en hel del hundar som hade fått kreditkort. Och det tyckte han var liksom ett rätt oroväckande tecken. Ja, men i Tricolors fall så var det väldigt mycket illegala immigranter i USA som har fått lån för bilar. Och sen är de på väg att bli utvisade, då försvinner de bara ut ur landet. Då är det ingen som betalar de där lånen. Jag har inga jämförelser i övrigt mellan hundar och illegala invandrare förstås, men det är fascinerande att kreditgrytan har fått koka så hett och då blir utlåningen allt mer urskillningslös och hittar nya opaka svårtillgängliga kanaler. Fint ord där, opaka. Det är kanske engelska. Ja, opaque. Vad betyder det? Att man inte ser, det är mörkt. Okay. Och då kan man behöva en blixt. Men det är väl ingen köpa av Profoto i alla fall som... Nej, det är trist. Ett så fint bolag. Trevlig vd också. Ja, vinstvarnar igen. Ja. Pekar på lageruppbyggnad inför tullarna tyckte jag var intressant. Man kan ju förstå det att man köper på sig grejer för att det ska bli dyrare när tullarna införs. Och nu kommer baksmällan. Profoto är speciellt, mycket speciella problem liksom allmänt mot det. Frågan är om flera bolag kommer drabbas av den här lageruppbyggnadsbaksmällan. Hampus Engela trodde inte att det skulle drabba verkstaden och det verkar inte göra det om man tittar på ABB eller de rapporter vi har fått i alla fall. Men för oss som tycker om att oroa sig onödan så är det här en liten punkt. Men det skulle det ju kunna vara, eller hur? Vi fick ju en del rapporter om att kunder hamstrade grejer absolut. Inför det som komma skulle. Men för Profotos del är det ju också att det är en svår marknad. Svår marknad för fotografer, svår marknad för konsumenter och alltså en ny kamera känns väl som en konsumtion man kan skjuta upp. Ja, men nu vänder de ju sig väldigt mycket tror jag till professionella fotografer. Men behövs de nu när AI gör bildjobbet? Ja, men det gör de ju. Så det kan väl överleva, men däremot så tror jag att många företag som har sin marketing online kanske inte riktigt behöver den typen av utrustning som vi har i den här studion. Ja, vi har väldigt mycket lampor. Ja, vi är säkert jättebra kund till Profoto, så att de borde vara snälla mot oss. Vet du vad som äntligen har lyft? Vi har tjatat om det länge. Atrium är en av veckans vinnare. Ljungberg kom med rapport i fredags. Jag träffade Platzers otroligt trevliga talföra vd i Börslunch på, onsdagen. Jag såg det, i Göteborg. Ja, och flera fastighetsaktier är upp ganska rejält senaste veckan. Jag tror känslan är lite att det kanske har vänt just nu. Är man skeptiker så pekar man på vakanser fortsatt, men ja. Fast jag tyckte det var roligt, du intervjuade någon som du pressade lite på det här med, kan ni verkligen få upp hyrorna? För att många säger ju att hyrorna ska upp, men vi ser ju inte riktigt det. För att Nej, men alla säger det. Liksom. Hyrorna var ju faktiskt ner i Platzers rapport. Nu fanns det väl förklaringar till det, men det verkar ju, det är ju en intressant trend om det är så att hyresgästerna har lärt sig att det går att få ner hyrorna eller det går att kräva väldigt mycket ombyggnad och modernisering i nästa förhandling om man har en ny typ av motstånd kompakt. Ja, jag lärde mig av Rune Andersson, denna industrilegend, att priset på en vara eller tjänst är vad kunden är villig att betala. Och det är en gammal sanning inom ekonomin. Ja. Men det är viktigt att komma ihåg det ibland. Och jag tänker på det ibland när man hör en del människor som du intervjuar i Börslunch som är väldigt bullish på fastigheter. Men
priset på varan, lokalen, är ju vad kunden är villig att betala. Absolut. Vad betalar kunderna för den här podden? Ingenting. Helt otroligt. Ja, det är fantastiskt. Det här är privatfinansierad public service. Jag var i Skåne igår, det sa jag ju. Helt otroligt. Helt otroligt. Ja, jag ska faktiskt dit i eftermiddag igen. Ja, du är ju lite av en skåning, skulle man kunna säga. Så kan man säga. Och 2 reflektioner. Det ena är att jag träffade Stenström. Du kanske har en Stenströms-skjorta på dig? Ibland har jag det. Ja? Finns det en person som heter Stenström? Nej, men Stenströms styrelseordförande blev belönad igår av Skånska styrelseakademin. Trevligt. Med Guldklubban. Ja, just det. Och Stenström, jag träffade vdn där också, Helsingborgsbolag, jättefint sådant, privatägt av styrelseordföranden. Trevligt tycker jag med svensk mode, svenska kläder. Jag tänker också det, och så underbart, det är som entreprenörsresa och de verkar vara så otroligt duktiga. Jag blir bara jätteimponerad. Synd att de inte finns på börsen. Nej, det är väl skönt att inte alla finns på börsen. Då hade det kommit någon bitter. Då hade det kommit någon effektiviseringsåtgärd så hade tyget varit sämre. Du har helt rätt. Men en annan reflektion. Jag träffade Magnus Welander. Du menar Mats Welander? Nej, Magnus Welander. Som har varit vd på Thule och som var otroligt framgångsrik som vd på Thule. Mannen som formade och skapade Thule så och sparkades överraskande och oväntat. Exakt, för typ ett år sedan. Och en ny styrelseordförande i lite olika bolag, men även i ledamot i ett stort amerikanskt bolag. Sa han varför han fick sparken från Thule? Styrelseordföranden tyckte inte att det funkade med... Nej, det sa han inte, men han uttryckte det som att han vet spelets regler. Ja, och det är ju att man kan få sparka. Ja, exakt. Men han är ju en fascinerande person. Alltså vilken resa han gjorde med Thule och tog detta bolag från liksom ett ganska mediokert bolag till någonting helt fantastiskt. Och han som person är han väldigt intressant. Han är min drömgäst i Börssurr och han sa att nu Henrik. Nu händer det. Ja, nu händer det. Om man inte ändrar sig, för du var ju på vippen och berättade varför han fick gå, sen kom du på det själv och stoppade det, vilket var klokt och ansvarsfullt. Ja, men han är verkligen en fascinerande person. Men jag tycker det är ju de som verkligen har byggt upp någonting väldigt intressant. Exakt, och så frågade jag honom att jag berättade att du och jag i podden, som han lyssnar på ibland, har en stående diskussion om vem är den mest spännande vdn vi ska ta rygg på i det svenska näringslivet. Och så tänkte han efter lite grann och sa att han kan återkomma, men spontant så tänker han på Fredrik Möller på Inwido. Jaha, som vi har haft med. Vi har pratat om det. Ja? Kul att vi, och då menar jag du, har prickat in rätt toppchefer. Och jag träffar honom ikväll. Fredrik Möller. Hälsa. Det ska jag. Hälsa. Saab är en förlorad aktie, ner 10%. Kanske inte så konstigt när det har gått så himla bra. SSAB som man stavar med samma bokstäver som Saab är också ner 10%. Fast den har också gått rätt starkt efter EU-tullutspel. Och sen har vi lyxaktier. Ja, men de har ju faktiskt vänt. Exakt. Samtidigt som The Economist i veckan skriver att ultrarika nu säljer av sina lyxtillgångar. Rolex-klockor tappat 30% i andrahandsvärde, läste jag någonstans. Men beror det på att ja, men det är fascinerande. Det verkar ju som att folk lägger mindre grejer på prylar men fortsätter köpa resor och lyxupplevelser. Det har vi pratat om mycket. Jag läste också en artikel om det där. Ja, man kanske inte behöver så många Rolex-klockor. Nej. Du har en sån fin klocka som du har fått i pris ju. Ja, från en svensk tillverkare, precis som Stenström som du nämnde. Kul med lokalproducerat. Apropå det, jag har varit i Göteborg, Sveriges framsida. Notera, jag tycker liksom även konjunktursignalerna därifrån är ganska positiva. Det finns en liksom Thule-familjs tillförsikt där nere om att bor de i Örgryte? Ja, i så fina salonger var jag inte. Jag var ju mest på en gammal träbåt. Nej, jag såg det. Men det var väldigt roligt faktiskt. Hette inte den Göteborg också? Jo, fast med H. Göteborg. Seglade till Kina för 20 år sedan. Kungen var där. Trots att kontorsvakansen ökar i stan så förklaras det av att man har grävt upp hela centrala Göteborg till den och byggt om, så det är ingenting att oroa sig för. Att bilindustrin har det tufft. Det blir ju ofta så. Du och jag oroar oss för saker och sen så går den verkliga ekonomin framåt ändå. Jag tyckte det var kul. Jag hälsade på Geely-kontoret på Hisingen och tittade på kinesiska bilar.
blev påminn om den gamla devisen, när kineserna kommer in så går vinsterna ut, eftersom Kina har ju krigat sönder bilmarknaden för sig själva och sen för alla andra med sina allt för låga priser. Samtidigt, men till glädje för konsumenter? Till glädje för konsumenter får man väl säga. Verkligen. Och många av de här kinesiska bilarna verkar rätt spännande. Jag blev lite sugen själv. Vi ska prata mer om bilar, för då kommer vi få högre lyssnarsiffror. Flat Capital sänker värderingen på sina 24,5 miljoner Klarna-aktier. Du fick rätt. Alltså som vi tjatade. Ja. Ja, men det är väl tur att de lyssnar. Men det här var ju fullständigt galet. Hur man kan blåsa sina aktieägare på det viset. Ja, men nu får du vara positiv och snäll istället. Det är väl jättebra att man lyssnar på kritik och tar till sig. Ja, det håller jag med om. Det ska de ha cred för. Samtidigt är det ju ändå så att de har lurat sina aktieägare. De har låtsas att det här var ett spännande AI-bolag. Inte lurat, Henrik. Man har försökt lura. Okej, men nu då? Ja, du har ju fortfarande en helt annan premiss för bolaget man investerat i än den man köpte från början. Ja, den dynamiken håller jag med om. Du predikar för kören där. Ja. Ska jag prata om shutdowns, eller är det en lyssnardödare? Det är en lyssnardödare. Jag pratade om det förra gången och då sa jag att det var tråkigt för flygbolag som inte hade några flygledare i tornen. Men vilken fin kedja du har runt halsen. Det är min nyckel. Man måste ha den på sig när man jobbar på EFN. Du är aldrig på kontoret, så du behöver inte bry dig om sånt. Men den här är väldigt praktisk. Men man känner sig som ett barn lite. Nyckelbarn med nyckel. Jag tycker det ser ut som en kontorsrotta. Ja, det är jag också. Okay. Jag jobbar på när jag inte är på gamla replikor av Ostindiefarare, så är jag på mitt jobb. Så du trivs bättre på en Ostindiefarare? Nej, du trivs på variation. Nej, vi går vidare. Ja. Okej, men nu är det tredje veckan med shutdowns. Det skulle kunna vara så att det i USA. Jag är ju inte utestängd från mitt jobb. Jag är ju inte heller offentlig anställd. Kanske blir de ekonomiska effekterna lite mer verkliga nu, för nu uteblir lönekuvert för statsanställda, så nu får det en real ekonomisk effekt. Tidigare är vi så vana vid att ingenting händer och man får tillbaka pengarna sen. Jag snackade med en norsk kreditförvaltare som jag träffade i Göteborg att det finns en sekundär påverkan. Om några människor inte får sitt lönekuvert så kanske även icke-drabbade börjar påverka sitt konsumentbeteende och dra åt plånboken lite grann. Man vet aldrig vem som kommer bli nästa. Det kan ju få någon slags Thule-familjseffekt. Jag ska inte prata längre än det. Det här är ju också en tid där amerikansk jobbmarknad faktiskt är inne i en dämpningsfas. Å andra sidan kommer rapporterna in starkt, vad vi sett hittills, så det görs affärer. Bankrapporterna är intressanta för att de visar ju också på väldigt mycket aktivitet, M&A-aktivitet, företagsaffärer och tradingen går som tåg. Absolut. Jag tycker Wall Street Journal formulerade väl häromdagen. De skrev att investerare nu diskonterar räntesänkningar utan lågkonjunktur. Ja, det är ganska bra. Ja, men det är det vi hoppas på. Den bästa av världar. Där vi fortsätter köpa saker. Vi vet att alla är så rädda för att stå utanför marknaden. Så värderingen spelar ingen roll. Nej. Räntesänkningarna kommer trots arbetslösheten. Ja, det syns ju inte, för vi får ju ingen data. Nej, det är jättebra. Det leder mig till följande berömda citat. Stock prices have reached what looks like a permanently high plateau. Det här sades av Irving Fisher 1929. Han var dåtidens Robert Bergqvist, stjärnekonomen som alla lyssnade på. Alla ville spela tennis med Irving Fisher, och Schumpeter sa att han var den bästa ekonomen någonsin. Schumpeter som pratade om ekonomisk destruktion. Exakt. Och kreativ förstörelse. Och jag vet inte om det var kreativ förstörelse. Han sa det här den 15 oktober, så att det är lite av ett jubileum för 96 år sedan eller vad det var. Dagen efter sjönk Dow Jones index med 3%, hämtade sig, backade sen igen 2 dagar på raken, och så fortsatte det. 23 oktober föll Dow Jones index med 6,3%, 2 till nästa dag, och 28 kom kraschen, Dow Jones backade 13% och så 12% till nästa dag. Wow. No bueno, destruktion. Usch, vilken ångest. Ja. Men nu är det flöden som styr alla våra äventyr, och det är ETF-köp och pengar ska in. Pengarna ska in, men lite sådana här vibbar. Jag vet inte vad man ska göra med sådana här historiska anekdoter. Nej, men det är ju det, tillbaka till det. Alltså, ska man springa mot bubblan eller ska man springa ifrån den? Vi har väl kommit fram till att man ska springa mot bubblan. Eller? In i den ska man. In i den. Roligt att ekonomipriset verkar ju handla lite grann om ekonomisk destruktion, som kan bli ett intressant. Och innovation. Mycket Nobelrelaterat på EFN. Kul tycker jag att ha den här vetenskapskopplingen. Vi brukar ju vara duktiga och hylla vår systerpodd Världsekonomin.
De hyllar väl aldrig oss? Nej. Men det är ju lite som Stockholm, Göteborg. Ja. Stockholm kritiserar aldrig Göteborg, men Göteborg tar sitt ansvar och kritiserar Stockholm. Okay. Ja, så kanske det. Jag vet inte var vi landar i den här jämförelsen. Är vi då Stockholm? Vi är Dallas, säger Katrin Kelos, och världsekonomin är Aktuellt. Alla säger att... och Dallas för er lite yngre tittare och lyssnare. Hon tänker på tv-serien. Ja. Jag har faktiskt varit där. I staden? Nej, jag är i staden också, men jag har också varit ute på South Fork. Jaha. Ja, där man spelar in Dallas. Men och det var ju då alltså en tv-serie på 80-talet. Lågkvalitativ men högtittad. Det fanns inte så mycket annat att titta på i Sverige på den tiden. men då menar man att Aktuellt är något man säger att man lyssnar på. Man säger att man lyssnar på världsekonomin och så snuskar man runt och lyssnar på börser istället. Förstår. Det är som alla pratar om att de läser The Economist, men jag som en av få som gör det märker att ingen annan gör det. Ja. Det är jättebra för mig. Varför då får du en USP? Ja, det är den enda USPen jag har. Jag sa att jag skulle prata om matolja eftersom det är det senaste instrumentet i Trumps handelsutspel mot Kina. Men det blir så mycket tråkig makro så vi nöjer att det var så. ETF då? Du pratade om ETF sist. Ja, jag pratade om ETF sist och jag skriver en krönika om detta i Finansmagasinet som är ute nu när ni lyssnar eller tittar på detta. Och jag oroar mig lite för att det bara är flöden som styr. 20% av börsen ägs av ETFer, ytterligare kanske 25-30% av börsen är ägd av så kallade aktivt förvaltade fonder. Men hur aktivt förvaltade är de? De följer ju också index. Så att det är ju liksom index som styr. Och frågan är, kommer då detta att göra att Investor, Industrivärden, Latour får mer makt och kan ta ansvar? Ja, det vore ju bra. Trenden känns ju som att de blir urholkade av att allt mer pengar blir passiva. Det blir färre aktiva. Men å andra sidan får de få aktiva som finns kvar mer manöverutrymme kanske. Kanske är det så. Och det är väl den hoppfulla tolkningen. Ja, jag var ju på ett event i Göteborg där Amundi, en fransk jätte som ägs av 2 franska storbanker, presenterade. Det var väldigt intressant. De erbjuder ju de är ju billiga och du kan investera tematiskt. Det finns liksom en havs-ETF eller en robot-ETF och en för försvar förstås. Alla har försvarsfonder just nu. En reflektion var ju att det kom väldigt många frågor just kring de här potentiella riskerna som ETFer skapar. Den stackars representanten Amundi fick liksom svara på strukturella världsfrågor som inte alls kanske en säljare kan ta ansvar för. Men passiviseringen på börsen och framförallt att handeln på börsen påverkas ju väldigt mycket av att det blir så flödesdrivet. Att alla ska in och ut väldigt, väldigt snabbt. Ja. ETFer är ju dels billiga och dels väldigt snabba. Du kan liksom gå snabbt ut och in ur saker som förut tog lång tid att komma ut och in ur. Och det är bra, men precis som med private credit, ibland ska det inte alltid vara snabbt. Och när folk ska ut snabbt så blir det ju potentiellt väldigt stökigt. Ja, men det är väl därför man kan, eller jag i varje fall, när en hatkärlek till de här ETFerna. De är ju fantastiska för oss småsparare. Vi kan liksom få en bred exponering mot börsen. Vi kan också, om vi vill, välja någon mer nischad ETF som kanske har målsättning att följa europeiska konsumenter, om vi tror på en revival av Thule-familjen eller försvar eller vad det nu är man är intresserad av. Men vet du vad jag tänkte på? I den här rika portföljen så hade de något som heter All Country World ETF. Det slog mig ju apropå att så många globalfonder mer eller mindre är USA-fonder på senare tid. Så är det spännande att man kan ju få faktiskt en ETF som tar in andra länder mycket mer. Det är intressant för jag tror att emerging markets, tillväxtmarknader, skulle kunna få någon slags återhämtning nu efter så många år utav USA-dominans. Och Kina har ju lyft. Kina har verkligen lyft och Alibaba har blivit den nya heta AI-aktien. Kina börjar blåsa Mag 7. Allt är koncentrerat kring 5 aktier i Kina. Men det är många som talar om det, att det är ett fåtal aktier som har lyft börsen generellt, alltså i västvärlden. Och nu nämnde du Kina, det kanske är lite samma där. Men det är egentligen ingenting nytt. Alltså jag bara läste att under de senaste 100 åren så står 4% av börsbolagen för all överavkastning relativt statsskuldsväxlar. Så att, du ska pricka in de där 4%. Och det gör du inte, eller inte jag i varje fall. Så då är det ju rätt bra idé att ha en väldiversifierad portfölj.
Tyvärr är det så. Ja. IMF spår att amerikansk statsskuld uppgår till 100% av BNP 2029. Vem bryr sig? Ingen. Och det är ju det som är problemet. För man tänker att det kommer ändå bara, om det skulle bli något problem så är det ju bara planekonomin som löser allting. Centralbankerna köper upp obligationerna. Men det måste de göra. Det måste väl stå fram för oss nu. Om man tänker att räntesänkningar inte påverkar långa obligationer så värst mycket. För de dras upp av statsskuldsoro. Då måste ju nästa steg bli att man måste köpa obligationer för att få ner den långa delen av kurvan. Hängde alla med där? Ja, jag tror att många hängde med. Om långa räntor stiger så kommer centralbankerna att intervenera och köpa långa obligationer. Då räcker det inte bara sänka räntor för de påverkar bara den korta delen. Samtidigt så är det ju intressant att så här i eftertankens kranka blekhet så kommer ju en del kloka centralbankirer fram till att det var lite galet med alla de här tillgångsköpen som gjordes. Ja, det sa ju Anna Breman. Exakt henne tänker jag på, alltså den blivande centralbankschefen. Och henne ska vi deportera till Nya Zeeland. Ja, det är ju tragiskt. Men hon sa ju det precis. Hon sa att i efterhand kan man konstatera att köpen blev för stora. Det är väl lite av ett erkännande att penningpolitiken gick lite för långt. Ja, det gjorde den. Det sägs ju att den har skrämt bort, nu ska jag inte tjata så mycket om likviditet igen, men att stödköpen skrämde bort utländska köpare av svenska statspapper och att den marknaden därför fungerar sämre än vad den skulle gjort annars. Så att man gjorde en bestående skada kanske. Kanske kommer det tillbaka om vi får bättre priser. Men sen var det också extra galet på den tiden, det här är ju inte så många år sedan, när Riksbanken i det här fallet valde att också köpa privata obligationer. Alltså SBB-obligationer och så vidare. Men vi hade ju, till Riksbankens försvar så hade vi ju en väldigt snabb och läskig kris och man agerade yrvaket för tvungen att lära sig någonting man inte kunde, nämligen företagskreditsmarknaden. Ja, eller så behöver man inte vara så aktiv. Nej. Alltså just don't. När de väl började köpa så hade ju krisen blåsit över på något sätt. Ja. Men det är också fascinerande att för bara några år sedan var det en total kris i kreditmarknaden. Och de här fastighetsbolagen som du så förtjänstfullt har diskuterat eller rapporterat om under de senaste dagarna, de hade ju problem att få tag på krediter. Ja, och folk sa att de aldrig någonsin skulle köpa de där krediterna. Exakt, och idag är det fantastiskt billigt för dem att finansiera sig. Ja, det är fascinerande hur snabbt vi glömmer. Det går fort i hockey, så får vi in lite idrott. Lite idrott där. Det går fort i bandy, säger man. Ja. Jag vill gå på en bandymatch. Det kan vi göra. De är ganska långa och det kan vara lite kallt och man ser inte bollen. Nej, vi skiter. Men om man går i Falun, en gång träffade jag Göran Greider. Han är inte så bra. Ja, det kan man förstå. Jag tror att det hör till hans folkliga approach. Jag var ju folklig och pratade förra veckan i Kalmar var det, på ett aktiespararna-event och då kom en aktiesparare, de här är ofta lite äldre, fram och klagade på att alla rapporter kommer samtidigt. Han sa, om jag får parafrasera, att alla bolag borde ha brutet räkenskapsår. Han är inte med, Henrik Mittelman. Om alla hade brutet räkenskapsår och spridde ut graserna lite grann så skulle vi få en kvartalsrapport varje dag som vi kunde läsa och smälta och fundera på i lugn och ro istället för att som nästa vecka få liksom 100 på en dag. Jag tycker han hade en bra poäng. Men ska vi då också ha någon panel som väljer ut vilka som ska vara... En statlig myndighet. En statlig myndighet, ett verk. Ett verk. Verket för kvartalsrapporter. Ja, och med din kompis där så kanske som generaldirektör. Han är tyvärr pensionerad. Jo, men han kanske... Vi måste jobba lite längre. Har Sverige världens längsta realränta? Kom det fram en kille på krogen och frågade. Jag blev väldigt fundersam. Och realränta är ju då räntan minus inflationen. Ja. Och hur är det nu? Vi har en ränta på 1,75, är det så? Ja, en styrränta. Ja. Och inflationen ligger? 3,1. Ja. Så vi har negativ realränta. Ja, det har vi absolut. Japan är kanske ännu lägre. Men det här är något jag vill ge dig i hemläxa att reflektera kring. Ja, jag tyckte det var en intressant fråga. Jag vet inte vad jag ska göra. Om det är så att vi har världens näst lägsta realränta, vad gör vi med den informationen? Då är det väldigt stimulerande i Sverige. Ja. Eller? Jag roade jag mig mycket med att titta på nominell BNP-tillväxt. Så BNP-tillväxten som vi mäter den plus inflation. Ja. Så då får vi liksom omsättningen i ekonomin, aktiviteten. Och sen minus styrräntan. Då får man ju liksom, vi finansierar, om man tänker alla Christer Gardells of the world,
vi säger liksom att styrräntan är någon sorts finansieringskostnad. Och så får man den nominella tillväxten. Där har vi ju ett stort gap. Och då brukar det vara ett tecken på att pengar är väldigt billiga. Ja, och då ska börsen upp. Och då ska börsen upp. Ja. Ja, men det känns ju inte så när jag sitter och läser nyhetsflödet, men det är ju faktiskt en väldigt viktig påminnelse. På något sätt är det väl alltid pengaflödet som trumfar allt och vinner. Ja. Ja, det är bara emot att säga. Köp aktier. Har du märkt att alla nu pratar om datacenter? Ja, det har jag märkt. Alla pratar om AI. Men, ja, AI såklart. Och sen så har man liksom gått bort från, eller åtminstone paus i diskussionen, från Nvidia och sådär. Till liksom att men nu kan vi åtminstone tillhandahålla tjänsterna till Nvidia. Ja. Och då ska man ha datacenter. Och då ska man ha datacenter. Ja. Eller ABB som gör kraftgenerering till datacenter. De är heta, ja. Håller med. Men det är verkligen, jag menar, intresset har exploderat. Det känns som jag tror att det var Castellum och Fastpartner. Jag tror båda de har sagt någonting om att de rör sig i datacenterbranschen. Men det vill man ju se. Jesper Norberg som är ännu mer dystopisk programledare på Börslunch, han sitter på redaktionen dagarna i ända och tjatar om att nu ska alla bolag döpa om sig och bli liksom AI. Och toppsignalen han väntar på är att ett fastighetsbolag helt ska sluta med vanliga fastigheter och bara börja med AI-relaterade datacenteroperatörer. Ja, då är toppen någon. Ja. Det är jättebra. Det är lite som före finanskrisen 2008 så döpte ju Nybrogrillen, denna förträffliga gatukök, döptes ju om till Bistro Nybro. Nej, jo. Vad säger du? Bistro Nybro? Jag kommer ihåg det. Alltså jag kan ju ha drömt det, men jag är ganska säker på det. Jag ska äta lunch med Jens Engvall, fastighetslegend. Han kan säkert sånt här. Nej, men han svarade i sms att jag föreslog en lunch. Tänkte han kan vara med i vår podd eller jag kan skriva en artikel om honom. Otroligt. Han har ju jordbruk, odlar valnötter i Albanien, har varit vd för Kungsleden och sen förstås Nyfosa, Hemfosa som han skapat. En levande legend. Han svarade i smset att hans preferens på lunchställe var Nybrogrillen. Alltså sitta utomhus, äta en tunnbrödsrulle och snacka. Det är väldigt trevligt där. Väldigt trevligt. Bistro Nybro. Apropå snabbmat då, det finns 14 000 McDonalds-restauranger i USA. Det finns 19 000 private equity-fonder. Jaha. Det är lite lustigt, det är väldigt många. Aha. Det är väldigt stor kvalitetsskillnad på dem. Jag vet inte om vi behöver alla 19 000. Nej. Kanske behövs en utslagning rent av. Men ett tecken på att pengar är billigt och kapitalet forsar ut och in. Och det är någonting lustigt i det där att pengar är så billiga och vi har private credit och vi har liksom private equity som lätt finner finansiering nu. Samtidigt som en del av de här bolagen inte är på topp. Nej. Det är inte prestation som driver att pengarna flödar in nödvändigtvis. Det är någon slags pengatillgång. Och så är det ju på kreditsidan också. Det finns otroligt mycket pengar som ska ut. Och då bygger man ju upp en massa excesser. Vi hade en norrman efter namnet Sissen här i Börsen förra veckan som snackade om att just nu kom det ut väldigt mycket dåligt på kreditmarknaden. Att det var lite för mycket happy times och det kommer att sluta, inte med tårar för alla kanske, men det kommer nog att sluta med en del smällar. För det är ju ganska lustigt om man tänker att om folk är lite lätt oroliga för börsen och tycker att värderingen är lite hög, ja men då får man ju stoppa in pengarna i någon räntefond. Ja. Och om man vill ha någon form av ränta på sina pengar så blir det någon sorts high yield-fond. Och då måste man ju köpa upp de här bolagen som den personen du intervjuade pratade om. Philip Sissner gillade Viaplay väldigt mycket som han har köpt både på kredit- och aktiesidan. Den är upp 100% på ett halvår. Men också ner 98% på 3 år. Eller men det är intressant med lite som fastigheter. Folk har blivit brända på den och vågar inte komma in. Däremot var han väldigt skeptisk. Jag har ju pratat gott om Intrum vill jag minnas, eftersom jag har träffat vd, man har rekryterat den här finanschefen från SCB och man har bytt approach från liksom storstila till lågmäld. Han tyckte att Intrums rekonstruktion var för dålig och att det fortfarande fanns mycket problem där. Det tyckte jag var ett intressant perspektiv och det är ändå kul med de här kreditmänniskorna för de kan ju faktiskt räkna. Ja. Jag vill också säga att
en anonym brevskrivare som tipsade mig om Viaplay. Han tipsade mig kanske 10 gånger innan jag orkade göra ett program om Viaplay, för jag tycker också att det där är bara strunt. Hans nya case är Dustin, som också är utbombat. Jag kan inget om Dustin, men jag tycker det är intressant att brevskrivaren gillar Dustin. Var inte Jordi Gann vd där innan? Jo, det var han. Ja. Och ska inte du luncha med honom? Jo, nej, jag ska intervjua honom. Torsdag går intervjun ut, så den finns på efn.se när eller om ni hör detta. Hört på Rish någonting? Vår Rish-vän Kjell-Inge Röcke är i alla fall i rubrikerna. Jag har berättat om hans dyra lunchvanor och höga notor. Han har nu köpt in sig Svea Fastigheter också. Han ägde SBB tidigare och Ilias norska fastighetsbolag, nu även Svea Fastigheter. Så det är väl en Rish-historia om något. En fin kund på Rish också. Jag tycker att det är lite intressant att optimismen nu verkar öka på bostadsmarknaden. Aha. Och det är väl familjen Thyle som vaknar till liv. Tack vare att pengar är så billigt. Ja, jag såg nu på morgonen att Länsförsäkring har en undersökning om där endast 18% oroar sig för sjunkande bostadspriser, men Länsförsäkringar fastighetsförmedling kallar detta ett trendbrott drivet av en expansiv finanspolitik, lägre räntor och ökad förutsägbarhet. I Stockholm stiger priserna och fler affärer genomförs. Vad händer där? Det kom ett meddelande, eller så var det en kalenderuppdatering. Jag ska vara i sminket om 10 minuter. Lite besvärande eftersom sminket ligger på Blasieholmstorg och vi sitter på Kungsholmstorg och spelar in det här. Jag sprang faktiskt till Blasieholmstorg för jag trodde att det var där vi skulle vara. Men vi sitter på Kungsholm. Visst är det svårt ibland? Det är jättesvårt. Jag var ju i Göteborg och jag har en sista anekdot. Eftersom Volvo rapporterar på fredagen, det kommer upptas allas uppmärksamhet, så vill jag nämna Göteborgsbolaget SKF också, som var en Hampus Engelau-favorit kan man väl säga. Det här är den sista stora verkstadsaktien som håller på att genomgå en storstädning. Man ska knoppa av något som heter sin automotive-division och man har sparpaket som verkar bita. En favorit i verkstaden som fortfarande är lite inte lika fint värderad. Ska göra en Trelleborg-resa kan man säga. Jag tänkte precis det. Trelleborg, eller för den delen, vi har alltid Atlas Copco i toppen och nu ska Sandvik göra det. Ja, men Sandvik har ju gjort det och kommit igen väldigt starkt. Ja. Så då blir man ju kittlad. Wärtsilä är väl ett annat exempel. Frågan om Wallenbergarna kan göra samma sak med Electrolux. Det verkar väl fortfarande... Jag tror det är svåra. Konsumentmarknaden är som den är. Inte minst i den delen. En sista Lazarus är alltså den kristna myten om en sjuk som reser sig, botad. För den som inte visste det. Lasarett kommer från ordet Lazarus. Ja, det här vet ju du, Henrik. Du är från Lund. Du kommer från en läkarfamilj. Jag kommer från en läkarfamilj. Jag vill bara säga att en biotech ETF, IBB heter den, har stigit 36% sedan botten i april. Kul för dig som gillar forskning. I alla fall i USA så har den här utbombade sektorn börjat få lite kärlek. Nu är vi i början av en spännande rapportperiod. Analytikerna förväntar sig att verkstadsbolagen ska tappa omkring 2% i vinst under Q3. Ja, inte så farligt, eller? Nej, å andra sidan så är börsen upp så att vi får högre och högre värderingar. Och så får vi minskande vinsttillväxt, eller krympande vinster. Ja, det är och värst är det för bankerna. Aktierna har gått upp, men man väntar sig ett ganska rejält vinstfall på banksektorn. Alltså de är ju i toppform, men rejält vinstfall. Ja, men det är ju i grund och botten lite obekvämt. Stigande börser, sjunkande vinster. Ja, högre värderingar. Beror inte det på valutaeffekter till viss del, och de struntar vi i, har vi lärt oss. Ja. Ingen bryr sig om valutaeffekter. Nej. Och därför kan vi alltid ha lite spännande justerade EBITDA. Exakt. Ja. Då tar vi oss igenom ännu en rapportsäsong. Och nu tar vi helg. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.